Jag fick vara här 3 månader. Och då gjorde de förtvivlade försök hemifrån att få loss mig. Men de hade alltså satt ifrån början en diagnos, och det var manodepressiv psykos. Och när min mamma hade skrivit på att jag behövde vårdas, så hade de rätt att följa den här sjukdomen. Så en gång när jag kom in på expedition här, så fick jag se en lista på bordet med mitt namn. Och då frågade jag, vad är detta för något? Och så var det då markeringar om jag var uppåt eller om jag var neråt. Och då menar jag på det att det berodde på vilken sköterska som var i tjänst. Hur arg. Jag har inte varit någon lätt patient.